Lars Roxén heter jag som sagt och är till vardags är jag narkosläkare nere i Örnsköldsvik. Söver folk och jobbar på intensiven. Och sen så är jag också ordförande i Ångermanlands läkarförening och har ett fackligt engagemang på det sättet. I landet så finns det ett antal organisationer där man har faktiskt valt att organisera sig på ett annat sätt. Bland annat Hälsostaden i Ängelholm i Skåne, Skaraborg i Västra Götaland, Borgholm och även det jag tänker prata om härnäst, nämligen 1000. Har tänkt sig att har organiserat sig på ett annat sätt. Det här ligger i Norrtälje. Det har ni säkert hört talas om det här. De tänkte lägga ner akutsjukhuset i Norrtälje. Och då satte de, det var tre bussar som åkte in till City i Stockholm. Och så sa de att så här får vi inte göra. Och då kom de på en annan lösning. Det var nämligen att skapa en organisation som bestod av akutsjukhuset, av vårdcentralerna, men även av hemtjänsten och omsorgsverksamheten ute i bygden. Norrtälje är ju ett område i Roslagen med väldigt mycket små öar och små samhällen, ungefär som här. Att det finns väldigt mycket utdispirerat ute i bygderna. Men de gjorde det så här och skapade då, så hade de en styrning från politiken, både i landstinget och, ja förlåt, nu ska jag visa rätt här. Dels i politiken i landstinget och politiken i kommunen, men också bland tjänstemännen inom kommunen och landstinget. Och så skapade de en organisation som låg i mitten som då bestod av sjukhuset, primärvården och omsorg. För att verkligen få ihop det här under ett tak. Och då kan man ju undra hur det gick. Det var tufft från början för att det var väldigt svårt att få ihop det. Dels var det två helt olika kulturer i landstinget och kommunen, och det var väldigt svårt att överhuvudtaget få politikerna att vara överens om vad de pratade om. Kanske jämt, vad vet jag. Men det var också helt olika kulturer inom förvaltningarna. Så det var en utmaning att få ihop det här. Så det tog 10 år innan de började landa på någonting. Men sen så började de få visa siffror som är extremt bra. Och då visade de ändå att Efter problem initialt så kunde de ändå visa att kostnaderna minskade. Totalkostnad per invånare för vårdcentraler, sjukhus och äldreomsorg. Här procent. Så från början så blev det dyrare, men sen så blev det mycket mindre. Jämfört med de röda staplarna som är hela Stockholm. Så sett över hela perioden under de här fyra första åren så var de ju betydligt mycket mindre kostnadsdrivande än landstinget i stort. Så det finns ju någonting här att hämta. Det kanske inte är guld och gröna skogar, men det är åtminstone någonting som är betydligt mycket bättre än landstinget i stort. Men den största effekten fick man just på de äldre. Äldreomsorgen, jajamän, den klev upp på tid. Och det var här man började, 2006 började man. Med 1000. Vum! Det blev ju jättemycket billigare. Eller åtminstone, ja, det blev till och med billigare. Så kostnaderna minskade för äldreomsorgen. Totalt sett. Och här är Norrtälje och här är hela riket. Ja, det blir dyrare. Där blev det lite billigare. Men om man tittar på kostnaderna för Norrtälje. Jajamän, det var dyrare från början.
Men sen börjar man få ordning på det här och då blev det betydligt bättre.